bästa starten. Det är det Ida Lagholm eller det Alice Vass. Sida vid sida kommer de upp. Det är Alice Vass som lämmer köpen. Vi har en som sitter rejält i räcket nedanför här. Ja, det är Lennart Larsson ifrån Säffle av Lagholm går in och tar alternativ på det andra varvet. Vi har en svart flagga som kommer att delas ut till bil nummer 221, tycker jag det står på den. 221, ja. Svart flagga till bil nummer 221. Då var de bara två kvar. Och då kommer vassen upp då. Kommer förbi där. Ja, vi kör om det. Lagholm också. För Antonsson för att kunna få bättre plantering. Och det tror jag är med att missa att vänta. Precis alternativet Alice Vass. Ja. Om det är någon som har hört talas om tjejer som inte kan bestämma sig, så var det ett typexempel vi såg på just nu.